Hejsan John! Hej Jakob! Vi är tillbaka igen! Och hej allihopa! Ja. Välkomna tillbaka efter sommaren som vi hoppas har varit alldeles underbar. Även om vädret kanske inte alltid har varit det finaste sommarvädret, inte här nere i alla fall. Ja, jag har haft lite tur, jag har åkt dit solen har varit. Mm-hmm. Sen klarar jag mig alldeles utmärkt när det är 20-25 grader. Jag behöver inte håller jag i och för sig med om. Men... Ja. Jaha, varför sitter vi här då? Ja, vi ska väl börja en ny kurs tänkte vi, och vi ska väl hålla på med egentligen en kurs som är en fortsättning på där vi slutade innan vi tog sommarlov. Ja, precis. Och det ser man ju nästan på namnet, ja. För det har en tvåa efter sig. Så vi tänkte väl introducera den lite idag va? Precis. Den första delen handlar ju bara om själva om kursen, vad den innehåller. Vi introducerar kursen och sen så kommer vi hålla en liten... recap, eller vad ska vi säga, en liten... summering av den förra kursen. Ja. Jag vet att efter en sommar så här så kan det bli att man har glömt bort ganska så mycket. Precis. Och då behöver vi komma up to date lite. Så men vi får väl se hur länge vi håller på. Ja. Så där, vissa saker kanske vi går igenom lite snabbare och andra lite sådär. Så det är ju... Ja, när det gäller recapen så kommer vi nog, om du och jag kommer ihåg, så kommer vi väl fokusera på de grejerna som... Vi såg att man kanske hade lite svårare på examinationen. Och sen är det ju så att de här grejerna, om man tappar bort någonting så finns ju den gamla kursen att tillgå om man vill repetera någonting. Ja. Hur som helst så är det väl som vanligt, det är vi två. Ja. Och det är du som är ansvarig. Det är jag som är ansvarig. Är lite mer back office. så som du gillar att ha det. Ja, precis. Så alla klagomål och sånt där, det skickar ni till Jakob. Ja. Och det positiva skickar ni. Nej. Kan vi säga, vi har ju också... kommit igång med de nya studenterna. Det kommer ju ganska många nya studenter, vilket är väldigt trevligt i programmet. Så vi hoppas att ni välkomnar dem rejält nu och kanske hjälper dem lite igång och sådär via Slack. Ja. Framförallt då. Och det innebär ju att vi kommer ha en del att göra också parallellt med den här kursen. Så om det är liksom, om vi inte svarar så på Slack så vet ni varför. Precis. Har du några siffror på hur många det är? Ja, det är så svårt att säga något sånt där, för att vi vet ju hur många som är antagna till programmet, men sen hur verkligen många som kommer igång även. Nej. Kan vara rätt stor skillnad på de siffrorna. Men som det såg ut på antagna så på VP och UDM så var väl en 250 nästan, vilket är rejält mycket mer än vi var förra året. Men i realiteten så kan jag tänka mig att vi kanske kommer vara ett 20-tal på campus på UDM och ett... 50-tal kanske på distans. Vilket man då kan observera att det är nu är vi i den här kursen då i tvåan. Är det nästan inga campusstudenter vad vi vet. Nej, jag tror faktiskt inte att det är det. Det är ju därför vi körde lite så här studiogrej. Det funkade ju förra också väldigt bra. Ja. Så det tror jag att ni distansstudenter uppskattar också. Som vanligt, om ni har någonting ni vill fråga om eller sådär, så ställ det i Slack-kanalen för kursen. Helst inte YouTube där, för där har vi inte samma koll. Nej, precis. Och det är bättre att allting samlas på ett ställe. Så det är ju ett dv032-sysadmin-2. Där är nog... Jag ser att rätt så många har valt att anmäla sig där i torsdag. Så att, vi hoppas att alla är med. Ja, det är ju samma rutiner. Det kan ni. Så det. Ja, jag tror det med. Vad ska vi prata om i den här kursen då? Ja, det här är ju en liten fortsättningskurs då på det vi pratade om innan höst, eller innan sommaren. Vi har lite förkunskapskrav. Den första där, 1DV021, den bör ni ha allihop, annars borde ni inte få ett kort 031. Däremot så är det ju ett antal som har valt att gå med i den här kursen fast inte uppfyller det här sista kravet då, 031. Och det kommer vi väl göra en liten koll på, och ni måste på något sätt meddela hur ni har tänkt att lösa detta inom den närmaste veckan eller en och en halv. Jag har pratat med några som bara har en liten del kvar och sådär, så att de ska skicka in. Men ni andra som egentligen inte uppfyller kraven då behöver se till att lösa detta så fort som möjligt, annars blir ni avregistrerade från den här kursen. I och med att de bygger så mycket på varandra så behöver man ha den kunskapen. Och det blir lite upp till er att höra av sig till oss va? Precis. Så annars kommer vi vara tvungna att avregistrera, tyvärr. Vi fick en liten fråga. Har programmet jättemycket ökat söktryck? Ja, det har ökat ganska mycket faktiskt, speciellt på campus. Och anledningen till det kan ha varit att vi ändrade lite i förstaskraven på vad man behövde.
vi tror, det vet ju svårt att säga vad anledningen till sånt här. Det kan också vara att programmet har etablerat sig, ja, lite precis, mer, att det börjar pratas mer om det. Och nu är det ju tredje gången så att säga, och det brukar öka lite så. Ja, det brukar vara så. Vilket är kul. Samtidigt som kanske också det som vi tar upp i det här programmet har börjat liksom pratas lite mer om också. Ja, men det märker vi på företagen som har av sig, som vill engagera sig och så vidare. Mm. Det kommer ni säkert märka framöver, att vi kommer att ha fler gästföreläsare och så vidare i kurser. Och det är roligt. Ja, och det kan vi väl också säga. Vi innan här vi gick på semester var ju vi iväg på en konferens och träffade lite företag och lite sådär. Och där får vi ju väldigt bra respons på de delarna vi tar upp. Att det ligger lite rätt i tiden och att de är med på tåget där. Vilket känns kul. Ja, det gör det verkligen. Men tillbaka till kursplanen här. Se till att fixa till kurs eller förskottskraven så fort som bara möjligt. Hör av er om det är på något sätt hur ni har tänkt att lösa det. Annars så blir ni kommande att bli avregistrerade. Så ska vi göra. Vad står det då i kursplanen att vi ska lära oss i den här kursen? Ja, vi ska titta på lite olika virtualiseringstekniker. Och det kanske ni kan tycka, men det där har vi redan pratat om. Men vi ska grotta ner oss lite mer, och vi har bara skrapat lite på ytan, tycker jag, i den första kursen. Ja, det var väl lite så kanske när vi körde 031 första året så låg det mer virtualiseringsdelar där. De har vi nu lyft in i det här, så vi kan koncentrera oss lite på det mer, så det kommer liksom en hel del kring det. Ja. Vi kommer även prata om olika servicemodeller, eller vad man nu säger. Det finns ju många olika namn på det där, men ja, vi pratar ju egentligen cloud computing och lite olika servicemodeller som finns där, vad man har för alternativ och as a service. Ja, precis, mycket as a service, platform as a service, infrastructure as a service. Lite allmänt kring cloud computing och cloud tekniker också försöker vi få med det. Sen kommer vi att prata lite om hur man bör drifta applikationer. Innan i förra så var det mer fokus på operativsystemet, kanske hur man sätter upp det, konfigurerade. Mycket bastjänster, DNS och sådana saker. Nu går vi upp en nivå så att säga i OSI-modellen. Nu börjar vi prata på applikationerna vi lägger ovanpå det här som ska köras lite. Till exempel kan man ju ta i förra kursen, så skulle man ju installera en webbserver, men det var ju bara en Hello World-sida. Precis. Nu kanske vi då, okej, nu har vi en sån här typ av applikation, vad ska vi ha för webbserver då? Liksom. Precis. Så vi spinner vidare på det. Och utvärdera lite olika, vad kan man köra, vad passar, vad passar inte. Och även vad vi lägger det här någonstans. Och lite allmänt kring applikationsarkitekturer, vilka olika delar som finns där, lastbalanserare och sånt där också kommer väl in där. Även hur man hanterar alltså de här grejerna, så hur man lägger det ovanpå operativsystemet och får det rulla, men även hur vi kanske sen övervakar det. Vi kommer gå in med övervakning i mer andra kurser också, men vi kommer börja med det här i alla fall. Det är ju ett begrepp som står i kursplanen och som vi kommer att ta upp på något sätt, även om vi kanske mer gör det på en teoretisk nivå och tittar kanske mer praktiskt i kommande kurser. Ja. Ungefär som virtualisering i förra, där tar vi upp och pratar lite om det, men nu går vi djupare in på det. Det kommer vi göra med övervakningen också. I och med att vi har inte så mycket att övervaka än så länge. Nej, så det precis. Du behöver nästan ha någon applikation i drift för att sen kunna ta ut metrics på den och göra saker. Så det kommer. Ja. Framförallt i den kursen som vi har parallellt, du och jag, nu för treorna då. Configuration precis. Management for DevOps. Där ligger det som en mer den praktiska delen. Ja, precis. Här kan man väl också, jag vill bara nämna något mellan raderna. Här är ju lite sådär generella punkter. Så, men någonting som kommer i den här kursen, så jag inte blandar ihop det nu, det är lätt att blanda precis, ihop det. Precis. Ja, nej, men vi kommer ju titta på containertekniker och kanske då ha ett praktiskt fokus på docker, som säkert många har hört talas om. Mm. Så det kommer ju vara någonting ni kommer få jobba med egentligen när man tittar på de här sista tre eller två punkterna. Ja, precis. Att förstå och kunna hantera docker och kunna drifta applikationer i containrar helt enkelt. Så det praktiska kommer bli ett ganska stort fokus på det.
Vi har valt att dela upp den så här kursen. Vi har två olika delar kan man säga. Där den första är lite mer teoretisk som vi brukar jobba. Mm. Och den andra delen blir mer praktisk uppgift. Den här läsperioden är ju 9 veckor. Så den är lite en vecka kortare än. Ja, egentligen så blir det 2 veckor kortare nästa, men där har vi ju lite jul och annat emellan. Men i alla fall den första delen här kommer vi ha lite föreläsningar. Och seminarium kommer vi ha den första delen. Lite handledning så under del 2. Och sen kommer vi ha 3 examinationsuppgifter. Det är väl de som är som man måste liksom delta på. Mm. Därav de första 2 är på den första delen och sen är den sista sen. Det vanliga vi brukar göra. Multi. Alltså, ja precis, det där, ni känner ju igen det egentligen sen 031. Ja, tycker precis. Jag lite så. Där hade vi ju en del till, men annars är det precis samma upplägg. Ja, precis, men själva momenten så att säga. Den första delen då, som vi har valt att kalla recap och service models, är de första 4 kursveckorna. Och där är det de här lite mjukare teoretiska sakerna som vi behandlar. Och det gör vi dels på lite föreläsningar. Där vi kommer dels den här föreläsningen då som kommer här efter den här introduktionen. Där vi summerar vad vi gjorde i förra kursen. Vi kommer prata virtualisering. Mm. Lite mer olika vad det finns för tekniker. Nästa och, föreläsning va? Precis, som en vecka. Mm. Och sen de här tjänstemodellerna då. Som vi har veckan efter det. Så vi har 3 veckor nu med föreläsningar en i veckan. Sen kommer vi ha ett seminarium. Och det har ni haft i kursen innan så det vet ni vad det är. Mm. Eftersom vi inte har några campusstudenter vad det ser ut som så kommer vi förmodligen sitta på mitt kontor. Tror ja, det gjorde vi förra gången också. Mm. Vi tyckte det funkade. Ja. Se bara till att allt funkar med hörlurar och kameror och sånt där. Och där är det så att det här är ett obligatoriskt moment. Mm. Den är examinerande så där ska man vara med. Ja. Och där har ni deadlinen för det, alltså vilket datum det är, den 14. Mm. Det finns redan nu på kursensidan att man kan anmäla sig till tider faktiskt. Mm. Mm. Men det kan ni avvakta kanske lite med. Sedan så har vi en examinationsuppgift och en skriftlig uppgift. Och den ska skickas in den 25 i 9. Mm. Så det är ju inte riktigt en månad bort. Så det är 4 veckor tills den ska lämnas in. Den andra delen handlar ju då om hur vi driftar applikationen. Uppgiften kommer vi att göra om lite som var från förra året. Men på något sätt så ska det ju bli att ta en produkt eller en applikation och försöka drifta den. Ja. Driftsätta den. Vi kan väl säga förra året hade vi en Ruby on Rails-applikation som var en multitenant, alltså vad ska vi säga, en applikation. Vad var det? Det var någon sån här tidsplanering va? Precis, att du skulle sätta alltså, boka antal timmar och tiden lägger på vissa projekt och så vidare. Och det var ju helt enkelt ett open source-projekt som vi plockade. Mm. Och det fick man då liksom, man hade koden på GitHub helt enkelt och lite instruktioner kring hur det funkade där. Och sen så fick man då sätta upp den här applikationen i en docker, eller helt enkelt skripta upp den via docker så att säga, så att man kunde dra. Och då inräknades ju liksom, det var lite olika typer av databaser. Ja. Det var både en cache-databas och en vanlig databas, eller vad vi ska kalla det. En NoSQL-databas. Och sen behövde man liksom, applikationsplattformen, alltså Ruby. Mm. Alla de paket som behövdes där. Så det var helt enkelt att drifta igång en sån där och kunna köra den. Ja. Jag började först med att bara få igång den med Vagrant lokalt på sin maskin. Precis, ja. För att sedan gå över till att köra docker. Mm. Och det kom, alltså vi tänker väl att det kommer vara liknande, fast det kanske inte kommer vara precis samma applikation. Det var lite småstrul med den som vi ville kunna. Ja, det var lite grejer som det blev lite fokus på fel. Det var ju en multitenant-applikation, alltså att du kan ha, jag kan installera den och hosta den. Och sedan så säljer jag den till massa olika kunder. Som får och de inte kommer åt varandra, men de kanske har många olika användare i sina organisationer. Mm. Och det där strulade till sig faktiskt lite för ja, vi fick ju sätta en flagga för att köra singel lite istället. Precis. Så det blev lite, men man det var fick lägga fokus. Ja, det är jättenyttigt. Men fokuset blev på lite fel saker tyckte vi, i och med att det inte var fokus på att lära sig Ruby on Rails och läsa deras dokumentation om applikationen.
Och det blev det lite mycket av. Mm. Så vi letar efter något nytt så att det blir mer fokus på det som vi vill. Samtidigt så vill vi behålla tanken att kunna plocka ett open source-projekt. Oh ja. Liksom, och vi menar Rural Race är egentligen inte fel i sig. Nej. För att ni kommer behöva sätta in nya kodbaser och annat. Och i och med att ni, de flesta av er säkert inte har programmerat eller någonting i det, så är det ju lite nytt att sätta sig in. Hur installerar man alla? Har man hållit på med Node till exempel, så har man ju NPN för att installera paket. Här finns det en annan typ av pakethanterare och sånt. Som är nyttigt att få inblick i. Sen har vi skrivit monitorering i production environment. Och det, där får vi se lite hur vi gör med den. Alltså den kommer nog bli mer, på en mer teoretisk. Ja. Det kommer nog kanske inte direkt. Det kanske blir mer i dokumentation av det. Hur ni har tänkt att göra det med en ren fysisk installation. Utan vi fokuserar mer på den praktiska där i senare kursen. Det passar bättre inne. Vi kommer ha lite föreläsningar under den här delen också. Docker, två stycken. Vad Docker är och hur det fungerar. Och sen hur man kan få Docker att, alltså hur man hanterar mängder av container egentligen. Och sedan har du en föreläsning som du är lite mer ansvarig för om application platforms. Applikationsplattformar. Ja, får vi se vad det är. Där ser man. Ja. Tror jag att det var så. Jo, men det stämmer. Ja. Och som hjälp så kommer vi såklart ha lite övningar som vi brukar ha. Som hjälper lite på stegen med den här uppgiften. Den görs ju individuellt. I den här kursen görs den. Så det är ingen gruppuppgift här, utan det här ska ni lösa själva. Men det kommer ju som sagt finnas handledningspass och så. Ja. Även om, har man frågor och så finns det ju möjlighet. Absolut, när man får ju ställa frågor om uppgiften. Ja, klart, och få hjälp på vägen. Sen är det ju upp till oss att säga att nej, det här behöver du sätta dig in i själv och lära dig lite mer om. Eller peka ut rätt riktning. Precis. Så det kommer finnas två stycken en timmars pass i veckan, tror jag det är satt. Det kan ju vara flexibelt också. Ja. Vi märker att imorgon, nu brukar det ju tyvärr inte vara så många problem. Nej, det märkte vi lite förra året att det var många som inte riktigt kom igång med uppgiften, utan de trodde att nej, men det här fixar jag väl de sista två veckorna. Och sen började de, och sen när samma vecka som det var examination, så nu behöver jag hjälp, jag kom ingenstans. Och så började de två veckor tidigare. Och då blir det ju lite tidigare. Att det blir lite stopp också. Ja, precis. Som sagt, vi har ju ett par andra kurser samtidigt också. Det är så. Litteratur i den här kursen kör vi samma som i förra. Den finns mer matnyttigt i den här att hämta. Och vi kommer också ha rätt mycket resurser. Den här är som rekommenderad. Så har jag köpt den inte förra kursen. Så, ja, alltså det är lite bredvidlösning kanske. Ja. Vi kommer ju, om man tittar på många delar, så är det ju våra föreläsningar där vi kommer förmodligen ha artiklar till. Och sen tittar man till exempel på det praktiska med Docker där. Så, alltså det är ju dokumentationen som gäller där. Ja, inte mycket precis. Som är där, för den är, ja, dels det är den man ska utgå ifrån, för det händer saker. Och det sker så mycket nya uppdateringar så att man, det är dumt att ha någon bok i det där kanske. Även om det kränks väldigt många dockerböcker, men om det är omoderna på Talbo. Så är det ju. Kurshemsidan är hyfsat uppdaterad nu. Det tog lite tid. Det var den gamla som låg där innan, om ni var inne och kollade förra veckan. Men nu så ska det vara uppdaterat i alla fall. Så här kommer jag lägga ut den här introduktionsföreläsningen. Och föreläsningarna för del 1 kommer att publiceras här. Sen har vi så lite study materials som vi tycker kan vara vettigt för att läsa igenom. Och där ser ni att de hör ju egentligen lite till det vi kommer in i föreläsning 3 nästan. Ja, precis. Så det är... Det kanske ska läggas till lite om virtualisering, kan jag se om jag hittar någonting här. Ni får ju gärna, om ni hittar material som är intressant, artiklar eller hemsidor, så är det helt fritt att gå in och klicka på den här länken, så kommer ni till GitHub. Du behöver logga in där, men ni kan, alla kan göra en pull request på det och göra en förändring. Eller skicka det på Slack, så kan vi lägga till materialet som ska vara så. Som sagt, seminariet ligger ute. Så där vet ni lite vad ni ska göra den här veckan. Jag skulle rekommendera att läsa igenom examinationsuppgiften, men börja självklart med seminariet, för det är det första som kommer. Och seminariet kommer hjälpa er att lösa examinationsuppgiften också. Så det är att rekommendera att börja med seminariet egentligen. Och ta reda på svaret på våra frågor som vi har där. Men så, ja,
Precis, och det är ju också mycket kring kommande föreläsningar. Ja, för sig precis. Och ni kommer ju få mer hjälp under föreläsningarna med de här bitarna. Men det är liksom, det kan ju vara bra att ligga lite heads up där. Ja, precis. Ja, det var väl det som jag hade tänkt mig. Ja, egentligen en sak som vi har glömt. Ja. Alltså, vad tyckte studenterna förra året? Just det. Egentligen ska vi väl lägga, vi har någon slags kursutvärdering. Ja, det har vi. Jag kan väl ta lite som vi faktiskt har förändrat till i år då. Dels så var det väl lite kring uppgiften vi sa där, därför byter vi ut den, att det blev lite strul på den. Sen var det väl att vi hade egentligen inte så mycket sådana här föreläsningar. Nej. Vi hade ingen om dockor egentligen, utan vi hade mer andra resurser och så. Och det har vi ju försökt förändra till det här året då, att vi kör mycket mer. Så det är sex föreläsningar i alla fall som blir liksom helt nya för er då, som de som gick förra året. Det var väl överlag liksom bra att det var intressant och så, men... Ja, alltså jag bara scrollar igenom lite snabbt och ser om det var någonting nu. Jag lägger ut den på kurshemsidan. Den ska ju alltid finnas, som sagt var. Men jag vill bara att medvetna att vi kanske har tagit några få föreläsningar. Ja, precis, och det är ju någonting vi har försökt förbättra då. Precis. Och det där hoppas vi ju också egentligen vad det gäller alla kurser, att ni är noggranna med att fylla i kursutvärderingen. Ja. För det är ju egentligen sättet vi kan förbättra det på. Och då kan man ju tycka, ja men nu har jag redan gått kursen och bland, så nu struntar jag i det. Men det handlar ju lite om att bygga den här utbildningen och bli bättre. Precis, och alltså det, vilket de gick den förra året, de var ju lite försökskaniner, för det var ju första gången. Så att det gäller ju att hela tiden bygga på det här och det ska bli bättre. Så att vi är väldigt nöjda och glada om ni ger fyll i de här. Och det är ju någonting som ni ska kräva, tycker ni läser kurser. Om inte det tas upp på introduktionen. Mm. Att vad sa studenterna förra året? Mm. Och ni har gjort någonting åt det. Vi fick väl hyfsat svarsfrekvens ändå, nästan 70% av de som läste det förut. Men jag och det var väl, vad kan vi säga, det är skala mycket bra, ganska dålig, mycket dålig. Och precis. Alla ligger, ja du kan lägga ut det. Ja, jag kan ju göra det faktiskt. Så det, och det där är väl ungefär som det ska vara. Ja, precis. Men jag lägger ut den, och har ni några frågor på den så är det bara att höra av sig till oss. Mm, fick vi med det också. Jättebra. Den kom jag på. Tack. Så, men då avslutar vi introduktionen och går vidare.